Hej och välkomna till dagens lucka. Idag så ska vi köra en jultabata där vi använder oss av två stycken steg. Det första är snabba fötter. Jobbar man i 20 sekunder. Sen vilar man i 10. Andra steget vi kommer göra är kick i rumpa. På sidan ser ut så här. Kick i rumpa. Också i 20 sekunder. Och så kommer vi köra 4 stycken varv. Häng med!